Ja, nu tycker jag att vi har det. Vi har programledarna Kodjo Falstad på kärlek. Vi har Harry och Filip på sex. Den blir svår, men den är viktig. Och jävligt aktuell. Sen har vi Daniel Hallberg, komikern på Ego. Jag vet inte vad vi tänkte. Det ryktas som att han inte har något. Men vi Men får väl du se. har ett jävla ego. Ja, jag har ett jävla ego. Jag ska prata om det. Ali Bolala, skateproffset. Han ska snacka flyktvägar. Och det ser jag jävligt mycket fram emot. Vad gör vi med allt det här som vi trycker ner liksom? Sen har han slutat kolla på porr, säger han. Ja. Vad säger du då? Har du det? Det ska jag prata om då. Mm. Sanny Dahlbäck, världsmästare i thaiboxning på Skörhet, skörhet. ja. Jävligt spännande mix. Och sen har vi fått in tusentals tips från män till män som vi också måste få med. Vad man kan göra liksom. Och du ska rannsaka på alla de här temana. Ja. Du får hjälpa mig. Ja, det kommer att bli hur bra som helst. Fan. Grymt. Se fram emot det här.